Slutet utav februari här, det är lite utav en högtidstund för oss tekniknördar och mer specifikt mobilnördar. Just här i dagarna så har den mycket stora mässan Mobile World Congress nämligen körts i Barcelona. Och det är här väldigt många utav tillverkarna presenterar sina nyheter för år 2019. Strax innan mässan här så körde dessutom Samsung ett eget litet event där man presenterade årets upplugga utav Samsung Galaxy S-familjen. Och det är väl inte mer än rätt att vi nu tar och kikar lite igen på vad som har presenterats både på Samsungs event och på Mobile World Congress och ser lite igen vad som vi kan vänta oss här under mobilåret 2019. Häng med då i dagens avsnitt av Teknik med Evensson för att få nyheterna från Mobile World Congress. Det är ju givetvis svårt att täcka in exakt allt som har hänt på en sån här så pass stor mässa som dessutom pågår under flera dagar. Jag har därför samlat ut några höjdpunkter som jag tycker har varit extra intressanta och som jag tror även ni kan finna lite intressanta. Först ut på dagens schema det blir ämnet Vikbara mobiler. För nu har vi nämligen fått se de första riktiga exemplaren av vikbara mobiler. Som kan tjänstgöra både som surfplatta och mobiltelefon i samma enhet. Såväl Samsung som Huawei utav de större tillverkarna har presenterat olika alternativ. Och det finns ett antal mindre tillverkare som dessutom har visat upp sina prototyper. Viktigt att komma ihåg är ju dock att det här är första generationen utav dessa produkter. Och med det så följer vissa barnsjukdomar och vissa saker som helt enkelt inte är riktigt färdigutvecklade än. Vi börjar väl med Samsungs alternativ, Samsung Galaxy Fold. Som presenterades ett par dagar innan Mobile World Congress började. Det här är ju då en enhet som, som surfplatta är 7,3 tum stor och som telefon 4,6 tum. Den går alltså vika runt sig själv, om, även om den inte blir helt platt när du gör det. För att du ska kunna använda den både som en någorlunda portabel telefon men även som en surfplatta när behovet faller på. Samsung var ganska noga med att punktera att man har jobbat mycket med multitasking då, så att du ska kunna utnyttja hela den här skärmytan och inte bara köra en app samtidigt. Man ska kunna tillåta upp till tre samtidigt aktiva appar och därigenom kunna ha multitasking. Och kunna skriva exempelvis meddelanden samtidigt som du tittar på ett videoklipp på Youtube. Exakta hårdvaruspecifikationer för den här enheten det verkar inte vara riktigt bestämt ännu. Men vi kan givetvis räkna med den senaste generationens mobilprocessorer. Det ska vara upp till 12 GB i RAM-minne och 512 GB lagringsutrymme i den här enheten. Batteriet ja, det väger in på knappa 4400 mAh då för att försörja den här enheten under åtminstone en dags bruk. Den tråkiga punkten det blir dock prislappen. Det här blir inte billiga enheter och Samsung Galaxy Fold beräknas börja på någonstans runt 20 000 kr. Vi har alltså kommit ganska fort både förbi 10 000 kronors gränsen och är nu uppe på 20 000 kr för en mobiltelefon. Och, ja, det är onekligen väldigt mycket pengar. Vi hoppar raskt vidare till Huaweis alternativ, då, Huawei Mate X. Det här är en något större enhet som har en 8 -tums skärm när den är uppvikt och en 66 skärm när den är ihopvikt. Till det så får du givetvis en väldigt ny generation mobilprocessor. Det blir samma processortyp som är i Huawei Mate 20 Pro som vi har testat tidigare här på kanalen. Till detta så kommer ett ganska stort batteri på omkring 4500 mAh. Det som gör den här enheten lite mer attraktiv i min mening det är att den går att vika platt på baksidan. Till skillnad från Samsung Galaxy Fold som alltså får en liten kurvning när den ligger på bordet i ihopvikt. Så blir den här alltså platt och eh, ser egentligen inte så mycket annorlunda ut än en vanlig lite tjockare telefon. Utöver mobilprocessorn så kan vi räkna på någonstans runt 8 GB i ram och 512 GB lagringsutrymme när den här kommer lite senare under året. Prislappen på den här den blir dock ännu värre. Det ser ut att hamna på ett riktpris på någonstans omkring 25 000 kronor. Oerhört mycket pengar för att vara en mobiltelefon. Du kan dock trösta dig med att den kommer att komma då med 5G-stöd, vilket är nästa generations mobila nätverk. Vi tar och går vidare till lite mer traditionella mobiltelefoner och vi tar och kikar lite närmre på Samsungs nya Galaxy S10 familj. Som även det lanserades då några dagar innan Mobile World Congress. Årets familj det kommer i tre olika upplagor. Vi har S10. Vi har STO Plus och vi har STO E. Det som primärt skiljer dessa åt det är då storleken och några andra finesser. Samtliga enheter delar den här nya lilla finessen med att man har ett litet hål i skärmen för kameran, då selfiekameran. Istället för de lite mer populära senaste åren, notcharna som kom i samband med iPhone 10. Huruvida det här är en bättre lösning än att ha en liten kamerahaka. Det är väl lite personligt. Jag kan tycka att det ser inte så estetiskt tilltalande ut med ett stort svart hål mitt i skärmen. Eller ja, överkant på skärmen ska tilläggas. Något som skiljer de olika enheterna åt är antalet kameror på baksidan och framsidan. I framsidan så har vi på 10 E och S10 en enkel selfiekamera. Och på STO Plus har vi dubbla selfiekameror. När det kommer till baksidan så hittar vi på S10E två kameror, en vidvinkellins och en normallins. S10 och S10 och Plus de har tre kameror. Vidvinkel, normalvinkel och telvinkel. Även batterierna är lite annorlunda. I S10E får vi ett 3100 mAh stort batteri. I S10 så får vi 3400 mAh. Och i den stora S10 STO Plus så hittar vi 4100 mAh stort batteri. Prestandan inuti är dock ganska likartade och samtliga enheter går att få med från 6 GB RAM och 128 GB lagring. En av de mer intressanta grejerna med S10-familjen och, och då S10 och S10 Plus, Det är att man har en helt ny typ av fingeravtrycksläsare som sitter under skärmen. Den här fingeravtrycksläsaren ska då gå på ultraljud och med ljudvågor läsa av ditt fingeravtryck. Istället för det som har varit i fjolårets Maranter då där man haft en kamera som sitter under skärmen och läser av fingeravtrycket. Huruvida det här funkar bättre eller sämre. Det återstår helt enkelt att se när de här enheterna är ute i handen på riktigt. STO-E har dock en mer traditionell fingeravtrycksläsare som sitter på sidan av skärmen. Och det är väl på gott och ont. Man får ju en lite billigare enhet, men också lite lägre specifikationer och innovationer. I mångt och mycket så är dock STO, och i alla dess varianter, en en påbyggnad på vad S9 var och utöver fingeravtrycksläsaren så är det väl egentligen ingenting direkt revolutionerande i de här enheterna. Oavsett vilket så kommer det vara en högst populär modell på den svenska marknaden här under året som kommer. Näst ut i dagens program det blir Sony Xperia 1. Det här kan ju då vara, mycket väl vara Sonys mobildivisions sista chans att faktiskt göra någonting på mobilmarknaden. Det är ingen större hemlighet att Sony haft en ganska brant uppförsbacke på senaste åren och man gör väl nu helt enkelt en sista liten chansning på sig se om man kan få en enhet som går hem ute i stugorna. I nya Xperia 1 så har man ju då gjort ett lite intressant drag. Man har satt in den mest avlånga skärmen utav alla egentligen. Man har en skärm med 219 format Detta jämför då med det lite mer traditionella 169 formatet eller 189 formatet som har varit i senare generationer. Det här ger då en väldigt avlång enhet och vi får väl se hur praktiskt användbart det här faktiskt är i praktiken. Den 6,5 tum stora OLED-skärmen ger dessutom 4K-upplösning och HDR-stöd. Så det kommer garanterat vara en läcker skärm att titta på. Men frågan är ju då som sagt hur användbar den är och hur enkel den är att använda med en hand. Innanför skalet så hittar vi senaste generationen av Qualcomm's Snapdragon-processor med nummer 855. Vi hittar 6 GB ram och 128 GB lagring. Batteriet som ska driva allt detta det är på 3300 mAh. Som så många andra så erbjuds du på baksidan tre olika uppsättningar kameror. Vi hittar även här då vidvinkelkamera, en normalvinkel och en telezoom. Den stora frågan är ju då, är Sony Xperia 1 det som kommer att rädda eller det som slutligen kommer att skälpa Sonys mobildivision? Det lär visa sig under det närmaste året här. Vi går raskt vidare då till LGs senaste mobiltelefon. Årets upplaga den heter LG G8 ThinQ och är en uppföljare då till fjolårets, ja, en av fjolårets kanske mest anonyma flaggskepp. Till det yttre så är det egentligen inte jättemycket som har förändrats sedan fjolårets LG G7 ThinQ. Men på insidan så har man en lite annorlunda approach till det här med IT-säkerheten. LG har någonting som man kallar för Hand ID och Det är en kamera som kommer att läsa av venerna i din hand och på så sätt bekräfta att du är du och att du ska få tillgång till din telefon. Om det här är bättre än Face ID som exempelvis Apple använder eller fingeravtrycksläsare, ja det återstår ju även det att se när de här enheterna faktiskt kommer ut i handen och folk faktiskt börjar använda dem. Kompletterat till detta Hand ID så får du även möjlighet att ha gestkontroller där du ska kunna vrida handen och göra gester ovanför skärmen som då kamerorna läser av och gör diverse funktioner i gränssnittet åt dig. Du ska exempelvis kunna vrida lite grann på handen ovanför skärmen för att höja eller sänka volymen utan att behöva nudda vid din telefon. En intressant teknik, men jag vet inte riktigt om jag känner att den är mer praktisk än att faktiskt använda hårdvarukontroller på sidan av telefonen exempelvis. En annan lite intressant grej med G8 ThinQ Q är dessutom att hela skärmen kommer att agera högtalare. Du har ingen traditionell högtalareport på framsidan av telefonen. Utan det sitter då teknik under skärmen som gör att skärmen i sig kommer att vibrera och agera högtalare. Jag känner mig lite skeptisk till det här men ja, som sagt, vi får väl se när telefonerna finns i butik hur det fungerar i praktiken. Risken är dock stor att även G8 ThinQ kommer att gå samma anonyma väg till mötes som fjolårets G7 ThinQ Vilket var en fantastiskt trevlig telefon som jag har testat. och eh... Egentligen erbjöd samma sak som Samsungs alternativ eller Sonys alternativ för all del, men utan att egentligen dra till sig någon uppmärksamhet. Näst ut på intressant teknik. Det blir en länge omryktad telefon som slutligen släpptes utav Nokia eller då HMD Global som använde varumärket Nokia. Nya Nokia 9 PureView har inte mindre än fem olika kameror på baksidan vars syfte är att ta samma bild. Utav de här fem kamerorna så är det tre stycken som är monokroma, alltså svartvita sensorer. Och två sensorer som fångar färg. På det här viset så ska man då kunna fånga in ett mycket större djup i bilden och kunna prestera en bättre bild i slutänden. Det ska bli mycket intressant att se när det börjar dyka upp exempelbilder från den här kameran med sin slutliga mjukvara. Och se om det faktiskt är någon märkbar skillnad jämfört med traditionella mobilkameror. Utöver kamerorna så hittar vi en knappt 6 tum stor OLED-skärm. Som drivs då utav lite grann fjolårets hårdvara. Vi hittar fjolårets Qualcomm Snapdragon 845-processor. Vi hittar 6 GB i ram och 128 GB lagring. Detta kombineras då med ett batteri på cirka 3300 mAh. Även Nokia 9 erbjuder då en fingeravtrycksläsare som sitter under skärmen. Det här är då den mer traditionella typen med en kamera som läser av genom skärmen hur ditt fingeravtryck ser ut och jämför detta med vad som finns lagrat i telefonen. En stor fördel med Nokia 9 det är att den levereras med vad som kallas Android One, det vill säga ett gränssnitt som är i stort sett vad Google själva tänkte sig med Android. Med detta så följer även löftet om att få mjukvaruuppdateringar i två år framåt från detta datum. Prisbilden är väl nästan den mest intressanta här och det är väl den lägre skalan utav vad som har presenterats på årets Mobile World Congress. Nokia 9 ser ut att hamna med ett riktpris på någonstans runt 6500 kronor, vilket sannolikt kommer vara ett antal lappar lägre än många konkurrenter. Avslutningsvis så tar vi lite annat smått och gott. Man har under den här Mobile World Congress även presenterat de första minneskorten som kan ta emot en terabyte lagringsutrymme. Och då pratar vi alltså om microsd SD-kort. De korten som är vanliga i våra mobiltelefoner. Det är ganska fascinerande att man på en, en väldigt liten yta kan få in hela en terabyte lagringsutrymme. Och även om det kanske inte har jättestort bruk i din telefon så finns det även andra former av enheter som kan dra nytta av de här Ganska mastiga minneskorten. Samsung presenterade inte alla roliga saker på sitt event innan Mobile World Congress utan sparade faktiskt på några saker även till den här mässan. Man har presenterat några nya telefoner i budgetsegmentet och då mer specifikt Samsung Galaxy A30 och A50 som kommer här senare under våren. Vilket kommer vara högst kompetenta budgettelefoner eller mellansegmentstelefoner. Som kommer erbjuda framförallt bra batteritid och ganska lagom mängd prestanda för de allra flesta. I takt med att priset på Samsung Galaxy S-familjen kryper allt uppåt och allt oftast över 10 000 kronors gränsen Så är det ändå intressant att se att det finns erbjudanden kvar för de som inte vill lägga en hel månadslön på sin mobiltelefon. En annan intressant sidogrej det är att allt fler telefoner med 5G-stöd presenterats under mässan. 5G är ju då alltså nästa generations mobila nätverk och tar över där ja, 4G slutar helt enkelt. Det utlovas högre hastigheter, snabbare responstid och ja, vi får väl se när det börjar komma upp nät framför allt. För även om det börjar presenteras telefoner under Mobile World Congress så är det fortfarande extremt få platser i världen där du faktiskt har ett 5G-nätverk. När detta spelas in så känner jag bara till en plats där det finns officiellt 5G-nät. Och det är en liten plats i Stockholm där man testar tekniken helt enkelt. Det var allt jag hade att komma med för idag. Jag hoppas att det har varit intressant att titta på och få en liten inblick i vad som presenterats och lite grann vad som vi kommer att få se här under 2019 i våra smarta mobiltelefoner. Jag hoppas att det här har varit intressant, informativt och lärorikt. Jag tackar så mycket för att ni har tittat och hoppas på ett snart återseende.